Okej, dagens andakt har jag kallat för himmelrikets nycklar, som är lite poetiskt beskrivet. Man kan ju undra vad det är för någonting. Men jag tänkte börja med att läsa några citat som vi kan ha som underlag då för dagens samtal här. Och då börjar vi med Fars ord från boken As a Peace-Loving Global Citizen. Att inse att vi existerar för andras skull är en stor bedrift som förändrar våra liv. När vi inser att vårt liv är inte bara för oss själva utan är avsett att vara för den andres skull, börjar vi följa en annan väg än den vi tidigare följde. Det har någonting att göra med vårt sätt att tänka och förstå oss själva och världen. Från principerna. Därför kan det inte finnas något syfte för individen oberoende av syftet för helheten. Inte heller något syfte för helheten som inte inkluderar syftet för individen. Vi kommer att återkomma till det då, men vi kan förstå liksom att vi är beroende av vår omvärld och att vi hela tiden interagerar med den på olika sätt. Det här citat har jag använt ibland för att anknyta också till världen. Hur det ser ut i världen och hur vi förväntar oss att vår värld ska förändras. Far har sagt så här: det 21:a århundradet ska bli ett rättfärdighetens århundrade. Under det 21:a århundradet kommer inte rikedom att bli den dominerande faktorn. Istället ska den mänskliga anden och själen dominera. Det 21:a århundradet ska bli tidsåldern för enighet mellan Gud och människan. Det ska bli den tid då ett nytt uppvaknande kommer till varje människa. En insikt om att man själv ska tjäna mer på att leva uppriktigt för andra människor. Under det 21:a århundradet kommer egoismen att avta. Liv, heder och ära som baseras på osjälviskhet ska triumfera. Dessa är kännetecknen för det nya århundradet. Och det här sa Far i 1991. Och då kan vi ju reflektera över det också. Hur ser det ut idag då? Han sa det här för 25 år sedan ungefär, mer eller mindre. Så himmelriket. Vad är det för någonting? Vad är himmelriket? Eller hur föreställer vi oss himmelriket? Och då, vi brukar prata om, och Far har använt ordet Chanilguk. Men vad är det egentligen? Och det här är ju inget nytt egentligen. Inom alla religioner så pratar man om någon ideal värld eller något idealt tillstånd. Och jag tycker att man kan se det på 3 olika plan då. Man kan ju tänka sig individ, personligt. Jesus sa, himmelriket är invärtes i eder. Det innebär ju att det är någonting som jag bär med mig i mitt hjärta. Och hur jag själv kan utvecklas till att bli en person som kan på något sätt representera himmelriket. Sen har vi i nästa sammanhang, i det sociala sammanhanget, i första hand i familjen, i den närmast omliggande världen som finns runt omkring oss. Så det är också då en slags familjens himmelrike. Familjen eller den utvidgade familjen. Kanske inte bara just vår lilla egen familj utan familjen och grannarna kanske. Grannskapet och på det lokala planet. Och sen har vi då världen. Den stora världen. Och det är ofta det vi kanske var inspirerade när vi träffade på den här rörelsen. Att nu ska vi bygga himmelriket på jorden. Som även kristendomen pratar om. Så att det är liksom, man kan se det på olika plan. Jag tänkte ta upp det här lite grann.
För ett par veckor sedan så såg jag på Facebook. Jag är med i Facebook, men jag kan inte säga att jag är någon trogen användare. Jag går in då och då liksom. När andan faller på liksom. Det kan bli en gång i veckan, det kan bli 3 gånger. Ja. Men då lägger ju folk upp, det jag tycker är bra är att folk lägger upp saker som kan ibland vara intressanta sådär. Ja, intressanta tankar eller tips eller idéer och sådär. Och då var det någon som har lagt upp någonting och skrev Bill Gates. Bill Gates, det var 2 böcker som han gillade speciellt mycket under det året som gick då. Och de här 2 böckerna då, ja, det var ju 2 personer då som jag kände ganska väl till, som hade skrivit de här böckerna. Och den första då, det var Steven Pinker. Och jag pratade om honom lite grann tidigare då. Han skrev en bok då, en sån här riktig tegelsten då, som hette Why Violence Has Declined. Varför har våldet minskat? Den boken kom ut för kanske 10 år sedan eller någonting sånt. Och jag läste ju den där nästan hela, den var väldigt lång alltså. Men det var en väldigt bra beskrivning av liksom hur världen har förändrats på olika sätt. Och han har ju en ganska positiv utgångspunkt då. Nu har han skrivit en ny bok här som heter Enlightenment Now. Och det står The Case for Reason, Science, Humanism and Progress. Okej, det var den ena. Den andra var Hans Rosling, som vi vet, som då har varit liksom en svensk profet lite grann för, där han har ungefär predikat att världen har blivit bättre på olika sätt. Det har blivit bättre i världen. Den här boken, han gick ju bort, det var väl, jag vet inte, var det förra året eller? Ja. Den heter Factfulness och ja, han baserar ju väldigt mycket på fakta och information och försöker att förklara sammanhang på ett väldigt fantastiskt sätt. Han är en fantastisk pedagog. Men de här 2 böckerna då, okej, så jag noterar det där, så funderar jag på om jag skulle köpa dem. Men jag håller igen lite, för att ska jag köpa båda böckerna är så här riktiga tegelstenar, så här 500 sidor eller någonting. De är inte särskilt dyra, jag tittar på det, men ska man köpa dem då ska man nog läsa dem också. Då får man liksom se till att man har tid till det. Så jag har avvaktat med det. Men då liksom nästa sak som hände, då var liksom för några veckor sedan, då såg jag en artikel då i Dagens Nyheter här. En amerikansk kommentator då. Och då han undervisar väl själv ibland på universitet, och då berättar han här i den här krönikan då att när han var på universitet där, då brukar han fråga studenterna: vilka är era hjältar? Okej. Vad tror ni han får för svar? Well, han själv var väl nästan lite överraskad då, sådär. Men de svar han fick, det var speciellt 2 personer då. Och den ena var Steven Pinker, den här som har skrivit den här Enlightenment Now. Och så var det ytterligare en person. Och han sa, det intressanta är att båda 2 är psykologiprofessorer. Så man var lite förvånad, varför folk gillar dem liksom så här. Men hans analys var ju då att de här 2 personerna, de har en ganska positiv syn på världen och på livet. Medan han sa, amerikanska universitet idag, det är väldigt mycket, det ska vara mycket motstånd, och det ska vara, alltså, man ska ifrågasätta, och det är ganska pessimistiskt på något sätt. Men de här 2 personerna har en annan utgångspunkt generellt. Och sen går han vidare här och analyserar då den här Pinker då och hans idé lite grann. Och jag tyckte det var rätt intressant faktiskt hur han gjorde det. För det anknyter lite till det här som jag pratar om, individ och individens relationer.
Ja, det ena är individen i sig då, men sen är det helheten då i det sociala sammanhanget. Och då så säger ju han då, och det säger ju egentligen de här personerna, skulle jag säga, både Rosling och Pinker säger ju generellt, rätt kortfattat, det var inte bättre förr. Alltså om man bara liksom sammanfattar det i en mening, va? Det var inte bättre förr. Alltså. Av många olika skäl då. Och då, till exempel då, som Pinker pratade om, våldet har minskat. Va? Alltså i historiskt perspektiv. Och i den här andra boken som jag läste tidigare då, där gör han ju en otroligt noggrann genomgång historiskt också fram till våra dagar av hur det har förändrats då. Jag ska inte gå in allt för mycket detaljer på det här, men jag ska ändå snabbt repetera det. Och det, liksom, när man tittar på Europa då, han tittar ju inte bara på Europa, men Europa, så när vi går tillbaka och förstår liksom hur det var i Europa förr, hur mycket otrygghet det var, skulle man säga. Ja, det var ju att på 1400-talet så fanns det 5000 politiska enheter i Europa. Det var ju omöjligt att kontrollera. Det var ju små kungar överallt som slogs med varandra, och du visste ju inte vem som egentligen var det som regerade från dag till dag. Va? Så det var ju otroligt svårt liksom, samhälle att leva i säkert. Sen liksom började man ju då, och det började ju att bli färre sådana enheter. Man förenades och så blev det färre och färre. Va? 1650 då var det 500, 1800 200 och sen liksom har det ju blivit mer och mer större nationer. Och det gör ju då att man har mer kontroll över saker och ting. Naturligtvis. Det var ju liksom den här processen, alltså civilisationsprocessen i Europa. Idag EU har 28 medlemsländer. Jämför det med 5000. Alltså ni förstår ju liksom att det har ju hjälpt till att skapa mer ordning och reda och trygghet. Va? Det har varit en del av det där. Så han angav ju 3 skäl då till våldets nedgång. Det ena var just att regeringarna har tagit kontroll över nationerna. Det är ju det ena. Dessutom, framförallt från 1700-talet och framåt, så förstod man märkte ju det liksom att ekonomin, att när det var fred i världen, då kunde man handla med varandra och alla tjänade på det. Och det var ju liksom en skäl till att konflikterna så att säga avtog. Va? Och det var ju en viktig bit. Men sen fanns det ju också då nästan en mer andlig bit, och då pratade han om det här att man gick från en hederskultur till en kultur av värdighet. Culture of honor to culture of dignity. Och den här hederskulturen, det är just revansch. Va? Det är känslomässigt, man reagerar känslomässigt och så tar man revansch. Va? Så att om någon har attackerat, då slår man tillbaka med en gång. Va? Och det skapar ju väldigt mycket problem naturligtvis. Medan en kultur av värdighet då har man lärt sig att hantera sina känslor. Så man agerar inte på det sättet, man tänker efter, man förstår. Och man har utvecklat lite mer empati, det vill säga att man förmåga att sätta sig in i andra situationer. Och det här var ju som process då som skedde under ett antal århundraden. Så det har gått i den riktningen. Ja, det där är ganska väl belagt. Så, och även om man går in på senaste 100 åren och så vidare, så ja, generellt, våldet har gått ner i det stora hela. Va? Det har blivit tryggare på det sättet. Fattigdomen har minskat. Ja, då liksom, ja, till exempel, det kan man ju säga generellt. Även i USA visar de ju då att ja, det har minskat på olika sätt. Andelen som tillhör medelklassen har ökat kraftigt, till exempel. Och när man definierar fattigdom i termer av hur mycket folk konsumerar snarare än vad de tjänar,
så har andelen fattiga i USA minskat med över 90% sedan 1960. Det är liksom ganska dramatiska siffror. Man säger att Amerika, det är dåligt och allt sånt där, men det är många saker som har blivit bättre, uppenbarligen också. Hälsofördelar, det har ju blivit möjligt att hantera många sådana saker med nya mediciner, med olika behandlingsmetoder, och man har fått en större medvetenhet, tror jag, på något sätt om hälsa överhuvudtaget, livsstil. Det finns så många olika möjligheter idag, och med internet så har man ju också tillgång till mycket, mycket mer information, så att individen själv kan bedöma mycket mer kring sin hälsa än man kunde förr. Så att där har det också blivit mycket bättre då. Och man lever längre naturligtvis, det är ju en följd av det här. Min pappa till exempel, när han föddes år 1900, då var medellivslängden i Sverige, den förväntade medellivslängden i Sverige 52 år. När jag föddes 1950 så var den 71 år. Idag är det för män, svenska män, drygt 80 år. Alltså det var inte bättre förr. Va? Alltså om man ser det liksom, det är så bara. Och för kvinnor då, för svenska kvinnor, den förväntade medellivslängden år 1950 var 74 år. Idag är det 84 år. Kvinnor lever ju längre än män. Det är ju väl belagt. Men det har ju blivit så, va? Och sen kan man ju då titta på det här med att göra klassresor, som det kallas, att gå från att leva i relativ fattigdom till att leva i ett bättre liv, skulle man kunna kalla det. Även där har det ju blivit mycket större möjlighet, även i u-länder. Jag vet att Rosling brukar ta fram det här med Bangladesh som ett exempel, där man idag, varje kvinna föder 2 barn i snitt. Tidigare så var det ju väldigt många barn, man kunde inte hantera det här. Men har man 2 barn, då har man en realistisk möjlighet att ge dem en bra utbildning. Så utbildning för alla, dit har man ju inte kommit riktigt, men utbildning är ju ofta en väg ut ur fattigdom. Och under de senaste 40-50 åren så har antalet utbildningsår ökat generellt. Och ännu mer för kvinnor än för män. Det är också liksom den förändringen som har skett. Att kvinnor har fått fler och större möjligheter idag. Och i vissa länder så är det så. Och inte minst i västvärlden är det ju så att kvinnorna studerar ju mer högre utbildning än män. Det är ju väl belagt att det är så. Det innebär ju också att så småningom kommer ju kvinnor att ha fler högre positioner. Så är det ju. Det kommer ju att bli så. Allt det här säger, det var inte bättre förr. Liksom. Okej. Då liksom i den här artikeln då säger den här David Brooks, heter han, har den här Pinker, i det han skriver då, har han rätt i att samhället är i mycket bättre form än vi kanske vill erkänna? För ibland så kanske vi tycker att det är jobbigt, va? Vi hör mycket negativa nyheter och så vidare runt omkring. Har han rätt i det här egentligen? Och då säger han så här, delvis, men inte helt och hållet då. Alltså det han kritiserar lite grann, det är ju att här lägger man väldigt stor vikt vid sunt förnuft, individuellt sunt förnuft, och tycker på att vi ska hålla oss väl informerade framförallt, så vi vet liksom vad som händer i världen. Det är en väldigt rationalistisk syn, och den beskriver väldigt väl hur individer genom århundradena har fått det bättre. Men den ägnar nästan ingen tid åt kvaliteten på relationerna mellan individerna. Då kommer vi till nästa steg. Så vi kan leva längre och vi kan ha ett bättre liv på det sättet att
ja, vi har fått mycket bättre möjligheter på många sätt. Och kanske kommer bort från de värsta avarterna av där man har levt nästan som i slavar eller ja. Vi kanske tycker att när vi lever här idag så har vi det ett väldigt bekvämt liv på många sätt, skulle man kunna kalla det. Och även om man behöver inte gå så lång tid tillbaka, så var det många människor, även i Sverige skulle jag säga, som levde liv som vi absolut aldrig skulle kunna tänka oss att vilja leva. Jag ska bara ta ett exempel då. Det var en annat tv-program jag såg, och där tog de upp ett ställe i Sverige, någon gruvsamhälle. Och där i gruvorna där så är det någon som skulle vilja jobba i gruva förresten här. Är det någon som är intresserad av det? Ni satsar på det. Jag tror inte det, va? På den tiden där, då var det så att det var ganska trångt i de här gruvgångarna. Så det var svårt för vuxna att ta sig fram. Då använde man barn. Barn för att skjuta de här, vet ni, de här vagnarna de hade, va? De kröp på knä liksom och sköt de här vagnarna. Det här var början av 1900-talet i Sverige alltså. Alltså, det är ju svårt för oss att föreställa oss, va? Vilken livskvalitet var det på det här egentligen? Alltså, det är ju nästan, man ryser ju bara man tänker på det. Så att det var inte bättre förr alltså. Men det var det ena. Det har blivit bättre för individerna. Men då var det här med relationerna då. Hur är kvaliteten på relationerna mellan individerna? Det var ju det som var frågan då. För det tar de inte upp så mycket då. Och då vet vi ju att det är ju så här att exempelvis tillit då, social tillit som är viktigt då för att skapa trygghet i ett samhälle. Den har ju gått ner. Det har ju blivit svårare, tror jag, att känna tillit. Man pratar inte lika mycket med varandra. Man träffas inte lika mycket. Och familjelivets upplösning kan man ju säga på många sätt. Det är ju ett annat problem då. För att man inte klarar av relationer så skiljs man. Och det drabbar i sin tur barnen och det påverkar allting i samhället så småningom. Så sjunkande social tillit. Trots att vi kanske här då i de här länderna uppe i Norden fortfarande har en ganska hög tillit, men det är en sjunkande. Det går neråt. Familjelivets upplösning. Och där vet vi ju då att det har dramatisk ökning av skilsmässor och liknande. Ja, det här är bara en bild på... Vi kan väl åtminstone vara överens om att vi har en konflikt. Nej. Det har vi ju inte. Inte enligt min mening i alla fall. Ja, exempelvis partier, organisationer, klubbar, föreningar har svårare att dra till sig människor. Det är liksom en flykt från det här. Och det är ju samma grej igen då, va? För det är ju där man träffas. Det är ju där man möts. Det är ju där man skapar den här tilliten. Och det har ju blivit svårare för att samhället har förändrats på många sätt. De här små kvartersbutikerna till exempel, de finns ju inte kvar idag. Idag är det stormarknader. Ja. Förr kände man då sina kunder i kvartersbutiken. Man kände dem ju.
Så gick man in då till han som ägde och så sa han, alltså jag har inte pengar nu, kan jag få betala nästa vecka? Ja, det går ju bra, sa han då, för han kände ju sin kund. Men går du in på Willys eller på Ica eller Ica Maxi eller sådana ställen och säger, ja men jag har inte pengar nu, kan jag betala nästa vecka? Alltså det funkar ju inte, va? Det liksom, världen har förändrats, va? Det har blivit mer opersonligt på många sätt. Man pratar inte med varandra lika mycket och så vidare. Och allt det här är ju då en dålig tendens. Det har ju med relationer att göra naturligtvis. Här var ju en artikel då som kom för några år sedan. Förenings-Sverige tynar bort, sa man. Alltså, det var väl kanske lite överdrivet, men tendensen är ju det, va? Så vi kan ju diskutera och säga att vi vill ha fler medlemmar. Ja, men det är inte bara vi som diskuterar det. Fråga Moderaterna eller Socialdemokraterna eller fråga Fotbollsförbundet eller vem som helst. Alla har samma problem idag. Människor drar sig lite grann för det här. Och då kan man säga att det här är liksom mer moraliska, sociala och känslopräglade områden. Det är inte så mycket rationalism och sådär, va? Utan det är svårt att rapportera någonting väldigt positivt från det här. Och det menar ju han då, det är det jag tycker är intressant med den här artikeln. Liksom, han konstaterar att det var inte bättre förr, va? Det var säkert inte så. Det har de rätt i. Det har blivit bättre för individerna. Men vi har ett annat problem här. Det är att relationerna mellan individerna är mera... Där har det liksom inte gått lika bra, va? Om man ska uttrycka sig så. Och sen konstaterar han i den här artikeln då säger han olika saker. Och på slutet säger han så här: USA, ja, vår nation är känslomässigt sjuk, säger han. Det är liksom hans slutsats då. Och då kan man ju fråga sig, gäller det bara USA? Liksom? Ja, det gör det ju inte naturligtvis. Det förstår vi ju. USA är ju en del av västvärlden i varje fall. Och en del av världen. Så det... Tittar man lite runt omkring i olika länder så kan man säkert göra en liknande diagnos, ställa en liknande diagnos. Och om man då ser det som helhet av det här då, kan man ju säga att bilden av den värld vi lever i blir ganska kluven. På ett sätt är den positiv och på ett annat sätt är den definitivt mindre positiv. Så för individen har livet blivit oerhört mycket bättre på område efter område. Men på det känslomässiga planet och de här sociala sammanhangen, då har det liksom stannat upp eller gått bakåt. Och då är frågan vad vi kan göra i det här sammanhanget. Vad sa du? Prata med varandra. Ja, det är absolut. Jag tänkte bara ta några citat här som liksom beskriver det här och på något sätt analyserar och säger lite grann hur det är och hur vi borde göra. Och det första då, som jag gillar ganska mycket, och jag har tagit upp det tidigare här, ja, nu ska vi se här. Jag trodde att jag hade faktiskt en annan där. Ja, det spelar ingen roll. Men det är John W. Kim då, som var ledare här i Europa på 80-talet och en av fars första lärjungar då. Jag tror han lever fortfarande och syns ibland. Han måste vara så här 90 år snart. Ja. Men i alla fall, jag tycker hans beskrivningar, han höll väldigt många tal när han var i Europa då, så här, ganska korta och kärnfulla och väldigt klara och tydliga. Och jag ska ta några saker här som han sa då. Då sa han så här: vi vet att målet med våra liv är att etablera himmelriket på jorden. Detta betyder att vi ska leva ett liv som är värdigt himmelriket. Men vi vet inte hur vi ska leva i himmelriket eftersom vi aldrig har upplevt hur det är att leva där. Och det makes sense. Ja?
En sak är då säker, himmelriket borde vara en värld som är centrerad på Gud, där vi hela tiden känner Guds närvaro. Dessutom borde mänskliga relationer vara mycket bättre än det som vi upplever här och nu. Goda relationer borde existera mellan människor. Så det är ju liksom, det förstår vi ju. Alltså, när vi ser det här då att relationerna mellan individer inte har utvecklats så positivt, så förstår vi. Men det är ju så här det borde vara naturligtvis, det är klart. Ja, det var den här, hans böcker där. Då säger han så här: vi har aldrig varit i den andliga världen, men vi hör att människorna där kommunicerar utan att tala, enbart genom att känna varandras hjärtan. Det är en värld av intuition. Detta är vad folk säger om den andliga världen. Genom detta kan vi förstå att himmelriket är en värld av intuition, där vi kan förstå andra snabbt och enkelt. Människans intuition borde vara högt utvecklad, så att vi kan förstå varandra utan en massa prat. Och det tycker jag är ett fantastiskt citat på något sätt. För att okej, man ska prata med varandra, men samtidigt, så om vi är utvecklade och kan känna vad andra känner, då är det mycket enklare. Och då gör vi inte så mycket misstag. Då skapar vi inte så mycket konflikter. Utan då är vi känsliga inför varandra. Och där är ju säkert ett stort problem. Att vi inte är det. Så att jag tycker att det här är ett jättebra liksom, poäng. Va? Vi behöver utveckla vår känslighet inför vår omvärld helt enkelt. På olika sätt. Och så säger han så här: människan kan inte leva ensam. Vi är beroende av varandra. Detta betyder att vi måste hjälpa varandra. Vi är beroende av andra på olika sätt. Fallna människor är ofta fysiskt mogna, men andligt som små barn eller tonåringar. Föräldrar måste ta hand om sina barn så att de inte hamnar snett. Vi måste medge att vi behöver vägledning och assistans av andra. Om vi motsätter oss deras assistans kommer det att orsaka problem. Då blir det så att även när någon ser att vi behöver hjälp kommer han att dra sig för att erbjuda den. Och det här är också väldigt klokt. Liksom. Kan låta lite självklart vissa saker, men om man tänker på det, liksom det här är, tror jag, ett stort problem. Här. Människor är fysiskt mogna, men andligt som små barn eller tonåringar. Och just det här blir ju då ett problem, att människor är inte mogna och sen ger man sig in i relationer och då klarar man inte av det. Så att här finns ju mycket att fundera över. Och sen skulle jag då vilja ta också av far från den här boken då. Anledningen till att dagens samhälle inte har en nivå av lycka som står i proportion till dess nivå av materiellt överflöd är att familjer förstörs. För att rädda familjer måste vuxna först leva riktiga liv. Bara då är det möjligt att uppfostra barn som kan leva i sexuell renhet. Och då låter jag liksom få en slags klar ordning här. Först måste de vuxna liksom kunna sköta sina liv, sina relationer och så vidare. Då kan de föra det vidare till sina barn. Och det är återigen det här med relationerna. Så att jag tycker att det här gör, vi förstår ju liksom att det måste finnas en viss ordning och en viss reda, och att man måste satsa på det här, att utveckla sig själv i sin känslighet inför andra, att kunna relatera till andra, att kunna relatera till sin omvärld. Så vi pratar ju om Messias, eller att man kan ju då prata om att man skulle kunna själv, alltså personligt utvecklas och i familj. Vi pratar också om tribal messiah, pratar vi om. Så att egentligen så kan man säga att det är 3 saker det handlar om. Vi går tillbaka till det vi pratade om i början. Att utvecklas som individ eller personligt, som familj och som värld. Och då kommer vi tillbaka. Först personlig healing. Och det är ju någonting som man är väldigt medveten om idag.
vi alla på något sätt kommer ju från så här, den fallna världen, vad man nu än menar med det. Men vi är alla påverkade på något sätt av den uppväxt vi har haft. Och väldigt, väldigt mycket är ju olika upplevelser som är traumatiserande på olika sätt. Som gör att vi kanske inte kan leva exakt det liv och vi kan inte vara exakt den person vi innerst inne är. Så personlig healing. Idag finns det många metoder för att kunna läka det här. Så att man sen har möjlighet att också kunna skapa familjer som fungerar. Så det här hänger ihop. Syftet för individen och syftet för helheten kan inte, det går inte liksom att bara separera dem. Det hänger ihop. Så att personlig healing, utveckla familj och utveckla relationer med samhället. Vi skulle prata om Tribe Messiah. Det är ju samma sak. För det är ju inte bara liksom vår släkt. Det är ju inte bara de som är vår, så att säga, fysiska släkt. Utan det är ju de människor som finns runt omkring oss helt enkelt. Så att alla de här 3 sakerna kan man ju reflektera över på olika sätt. Och det är det de säger här. Ja, för individerna har ju livet blivit mycket bättre på många olika sätt. Men hur kan de här individerna relatera till varandra på olika sätt? Det är det som är själva kärnan i problemet. Så att jag tycker att det var en ganska god analys faktiskt av hur samhället ser ut idag. Och också vad det är vi behöver tänka på. Nu är det inte det att vi inte har tänkt på det här. Vi har ju förstått det här, verkligen, att det är viktigt med relationer. Det innebär inte att det är lätt. Så att, ja, jag tror att det här beskriver ganska väl var vi befinner oss idag och hur vi behöver gå vidare. Så det var det jag hade att säga idag. Tack så mycket.